Jag är Nisse, en digital avatar. Här får du snabba uppdateringar om AI, teknik och trenderna. Prenumerera och häng med, nu kör vi! När du tänker på julreklam är chansen stor att Coca-Colas ikoniska, upplysta lastbilar dyker upp i ditt huvud. Ljudet av bjällror och orden “Holidays are coming” har varit en del av julstämningen i årtionden. Men i år har den välbekanta magin fått en högteknologisk twist. Coca-Cola har tagit hjälp av artificiell intelligens för att ge liv åt sin senaste kampanj. Istället för att bara filma har man använt AI för att omvandla verkliga scener till en helt ny, drömlik värld. Tekniken, som kallas Stable Diffusion, fungerar som en digital pensel. Den tar verkliga bilder och målar om dem i en unik, animerad stil. Resultatet är en värld som känns både bekant och helt förtrollande, där gator och människor ser ut som om de kommer direkt från en digital oljemålning. Detta är ett tecken på framtiden. AI är inte längre bara ett verktyg för teknikföretag, utan håller på att förändra hur vi skapar och upplever även våra mest älskade traditioner. Frågan är, vad kommer härnäst för den kreativa världen? Har du också känt att det smarta hemmet mest känns krångligt? Olika appar, prylar som inte pratar med varandra och en ständig känsla av att tekniken komplicerar istället för att förenkla. Men nu vill IKEA ändra på det. De lanserar en helt ny generation smarta produkter byggda på den nya standarden Matter. Kärnan i systemet är den nya hubben Dirigera som fungerar som en hjärna för hela ditt hem. Matter är som en universell översättare som låter dina enheter från olika tillverkare äntligen tala samma språk. En app, total kontroll. Ett exempel är den nya sensorn Vindstyrka. Den mäter luftkvaliteten i ditt hem och kan automatiskt starta din luftrenare när det behövs. Det handlar inte längre bara om bekvämlighet utan om att skapa en hälsosammare miljö för dig och din familj. Med över 20 nya smarta produkter på väg, från belysning till luftkvalitet, är IKEAs mål tydligt: att göra det smarta hemmet enkelt, prisvärt och tillgängligt för alla. Ett hem som inte bara är smart utan också klokt. Från en person i dräkt till en robot som sorterar battericeller. Teslas humanoida robot Optimus har tagit stormsteg. Det som började som ett ambitiöst koncept håller nu på att bli en verklig del av Teslas arbetsstyrka. Resan har varit snabb. Tidiga prototyper var klumpiga, men den senaste generationen, Optimus Gen 2, visar upp imponerande fingerfärdighet och balans. Den kan hantera ömtåliga föremål, sortera smådelar och navigera i komplexa miljöer. Målet är att den ska ta över farliga, repetitiva och tråkiga uppgifter. Redan nu arbetar ett fåtal Optimus-robotar autonomt i Teslas fabriker, där de utför enklare uppgifter på löpande band. Elon Musk har meddelat att målet är att ha över 1000 robotar i arbete under nästa år och att begränsad produktion för försäljning kan starta så tidigt som 2025. Med planer på att producera miljontals enheter ser Tesla en framtid där robotar som Optimus inte bara bygger bilar utan blir en central del av både industri och hushåll. Musk tror att roboten har potential att bli Teslas mest värdefulla produkt någonsin. En ny industriell revolution kan vara precis runt hörnet. Microsoft har den 6 november lanserat sin första egenutvecklade AI-bildgenerator, MyImage 1. Detta markerar ett betydande steg då företaget nu presenterar en egenutvecklad plattform istället för att förlita sig på tredjepartslösningar. MyImage 1 erbjuder avancerad bildgenerering med fokus på hög realism och kreativ precision. Användare kan förvänta sig snabbare bildskapande och problemfri integration med Microsofts befintliga ekosystem, inklusive tjänster som Microsoft Designer och Bing.
Med My Image 1 får Microsoft full kontroll över utvecklingen, vilket möjliggör skräddarsydda funktioner och förbättrad prestanda för både professionella kreatörer och vardagsanvändare. Denna lansering stärker Microsofts position som en ledande aktör inom generativ AI-teknik. Sverige, ett litet land i norr, har blivit en oväntad fokuspunkt för artificiell intelligens. Globala techjättar och investerare vänder nu sina blickar hit. Men varför? Vad är hemligheten bakom den svenska AI-framgången? Svaret verkar inte bara ligga i kod och algoritmer, utan i något mycket mer svårkopierat, den svenska kulturen. Experter pekar på en unik miljö präglad av tillit, samarbete och platta organisationer. Här finns en kultur där man vågar testa, misslyckas och snabbt lära sig. Man delar kunskap öppet istället för att arbeta i slutna silos. Denna grund av samarbete och prestigelöshet har visat sig vara den perfekta grovgrunden för innovation. Det är en kultur som inte bara bygger smarta maskiner, utan också smarta och hållbara team. Resultatet? Banbrytande startups och AI-lösningar som får internationellt genomslag. Från avancerad industriautomatik till nya medicinska upptäckter. Den svenska modellen visar att i den digitala tidsåldern kan en öppen och tillitsfull kultur vara den allra starkaste tillgången. Ray-Ban och Meta lanserade den 9 november en banbrytande nyhet, smarta glasögon med en integrerad display. Detta är en betydande uppgradering som transformerar hur vi interagerar med digital information i vardagen. Den nya micro-LED-displayen, diskret placerad i synfältet, ger användare direkt tillgång till viktig information som vägbeskrivningar, notifikationer från appar och realtidsöversättningar. Allt detta ser du utan att behöva ta upp telefonen, vilket skapar en verklig hands-free upplevelse. Förutom displayen har glasögonen en förbättrad ultrabred 12 MP-kamera för högupplöst foto och video samt ett 5-mikrofonsystem för överlägset ljud vid samtal och musik. Integrerad Meta AI möjliggör intuitiva röstkommandon och informationshämtning direkt från glasögonen. Dessa Ray-Ban Meta Display-glasögon kombinerar ikonisk stil med avancerad teknologi och finns i flera designvarianter. De gör din uppkopplade värld mer intuitiv och problemfri direkt i ditt synfält. Vad händer när din verklighet smälter samman med den digitala världen? Samsung, Google och Qualcomm har svaret. Säg hej till Galaxy XR. Detta är inte bara ett headset. Det är den första enheten byggd på den helt nya Android XR-plattformen med kraften från artificiell intelligens, Gemini, inbyggd i kärnan. Föreställ dig ett oändligt arbetsutrymme där dina appar svävar fritt. Organisera dem med ett enkelt röstkommando. Eller varför inte förvandla ditt vardagsrum till en privat filmsalong med en gigantisk 4K-skärm? Utforska världen med Google Maps i 3D eller få AI-hjälp i realtid med det du ser framför dig. Med högupplösta kameror blandas din omgivning naturligt med det digitala. Rita en cirkel i luften runt ett objekt och låt AI:n berätta allt om det. Med en design som är lättare än förväntat och intuitiv styrning via ögon, händer och röst är Galaxy XR byggd för att vara en naturlig del av din vardag. Framtiden är inte längre en avlägsen dröm. Den är här nu. Det var allt för den här gången. Tack för att du kollade. Gilla, kommentera och prenumerera så du inte missar nästa tech-uppdatering. Vi ses snart igen.